för helvete. Skulle ta och rädda honom ändå. Vad är vill? Karelenni. Karelenni. Jag vet inte vad han är. Säg nu. Jag vet inte vad han är. Rasmus. Det spelar ingen roll. Nu ska vi härifrån. Vi slutade för en timme sen. Jaha, måste jag ha en mamma?
Oj. Det där var nära ögat. Rasmus, hur är det? Jo. Det är bra. Kom så går vi hem. Spännande upplevelse det här nu. Nej, nej. Den får du av mig. Den har du gjort dig förtjänt av. Den är ju min praktikanledare. Jo, vi hade ju haft ett problem på vår avdelning och vi har förväxlat dig med en annan person. Så här är din här står din riktiga praktikplats. Det var du ska vara sen på en fiskfabrik i Nordkalotten. Men jag vill hellre vara med Lenny. Ja, tyvärr. Ingenting vi kan göra åt. Ja, som sagt. Vi är mycket.